God dag alla här och välkomna till Gymnasiet Grankulla Samskolas årliga Gammeldans. Äntligen får vi stå här efter väldigt många motgångar från coronapandemin till skolsträcken som skedde här för en vecka sedan ungefär. Men denna underbara dag, fredag faktiskt, får vi äntligen stå här som faktiskt är i vår otur fredagen den 13. Så man vet aldrig vad som kan hända idag. Men vi hoppas vi har så mycket tur som möjligt. Det får vi hoppas. Här bredvid mig har jag mitt underbara par, Kiev och Lander, i en skinande fin klänning. Det var en ära att få inte bara öva med dig, men också att vara med om upplevelser och äntligen få uppträda till alla här i publiken. Och här till min vänster står då Winston Berggård, som är då mitt par. Och det har också faktiskt varit en väldigt stor ära att dansa med dig. Och vi har faktiskt haft en ganska kul på övningarna, och nu den här uppvisningen här före var faktiskt ganska roligt. Ja, den här gammeldansen här har inte bara varit roligt och bra för oss alla, utan det har varit något som faktiskt har byggt upp en gemenskap i vår årskurs som vi inte har kunnat bygga upp hittills. Med alla motgångar som Kia tog upp här och allting. Så vi har kunnat bygga upp och ha bra gemenskap och roliga minnen tillsammans alla. Och därför är vi jättetacksamma för idag, och vi är faktiskt väldigt taggade på att visa er vad vi har lärt oss och hur eleverna vi har kommit. Ja, och vi kommer också uppträda med 12 olika traditionella gammeldansdanser, bland annat tango. Men jag inser inte räkna upp alla, för jag vill att ni ska vara vakna när vi dansar. Men håll ögonen uppe för elevdansen, den är helt fantastisk. Och vi vill börja med att tacka ett par personer som har gjort ikväll möjligt. Vi vill tacka Martin och Kevin och resten av teknikerna som byggt upp vår fina show ikväll. Speciella från andra skolor också. Ja, vi vill även tacka Pia och Kenneth, våra gymnastiklärare, som har varit med och gått igenom allt det här och lärt oss cirka 100 elever att lära oss dansa, svåra danser som är nyttigt i framtiden. Kom gärna fram och få en stor hjärtlig applåd. Kenneth, jag vill också prata med dig. Kom in. Tack för allting. Ja. Och Pia. Tack. Ja, jag har varit på gymmet lite hemma sistone. Och så vill vi även tacka vår gammeldanskommitté som har jobbat väldigt hårt med den gammeldansen såklart. Själva elevdansen och sen en oförglömlig efterfest. Till vår gammeldanskommitté hör då Greta Eskelinen, Henrik Huttonen, Lene Murtamäki, Sofia Vermila, Matilda Borg, Louise Heinonen, Marie Staudinger, Sofia Mäkelä, Burhan Niatsi, Stella Mild, Amelia Ingman. Glöm inte dig själv, Kia, du är också där. Nej, ja, just det. Mig själv också. Varma på honom. Vi vill tacka skolans personal för att gå igenom allt det här och låta oss prokrastinera och hålla på med övningar varje måndag, onsdag och fredag, skippa timmar. Speciellt hajen där vid dörren kan du komma fram hit så får du en liten present. Och det är skönt att låta oss prokrastinera, för jag skulle inte orka stå här med en coronamask och dansa framför mitt barn. Det, jag är glad med det. Och sen, sist men inte minst, så vill vi tacka alla elever som kommer dansa idag, uppträda ikväll. Utan oss skulle det inte bli någon gammeldans. Nej, det skulle det inte. Jag skulle påminna alla om att vi har en liten insamlingskassa vid biljettförsäljningen. Jag vill inte låta som någon Ove Sundberg från solsidan, men det skulle vara snällt om ni skulle checka lite slant så vi kan ha till natta nästa år. Men all right, vi vill inte hålla eleverna och vänta med piss i brallorna, så nu tycker jag att vi kör igång.
Det låter som en jättebra idé. Man känner riktigt nervositeten i luften, så tycker jag vi kör igång. Vi kör. Alexandra Bussman och Oskar Syrén. Daniel Lagerén och Roger Norjo. Matilda Nevala-Lehtonen och Henrik Huttunen. Lene Murtomäki och Elias Ylitalo. Matilda Borg och William Nyström. Och vi har Elsa Lassila och Joakim Adel Vasastjärna. Matilda Westerlund och Christian Karvonen. Sofia Jäskeläinen och Lassi Lähde. Amelie Fagerhed och Aaron Kass. Melissa Sandvik och rekordhållaren i Gammeldans Johan Hagberg. Saga Donner och Kevin Nikander. Ida Lausiainen och Markus Rydanen. Sofie Fiskars och Joakim Lohikoski. Wilhelmin Magman och Vincent Valkama. Jannika Reenvall och Sebastian Lax. Vi har Alicia Björksten och Benjamin Vahtola. Amelia Ingman och Elias Palmgren. Ellen Salkari och Erik Jensen. Julia Vuori och Alexander Segersven. Katarina Hammarlund och Alex Palmgren. Emma Beijer och Hannes Tylebo. Och Vilma Vasara och Filip Savander. Katarina Miettinen och Benjamin Korenta. Elle Krell och Ben Helves. Siri Grane och Hans Wollander. Och Hillevi Holström och Troy Bär. Sofia Vermila och Robin Chapetier. Sofia Forsström och Rasmus Wimer. Kristin Sundholm och August Berglund. Anna Kolerus och Selin Berander. Ella Paukku och Benjamin Ståström. Melinda Viljaren och Filip Batman Nars. Emma Biström och Ravan Kalvori. Och vi har Olivia Österberg och Burhan Diatsi. Marie Staudinger och Max Henriksen. Ellen Lindberg och Alvin Österlund. Milja Norrela och Ivar Åkerholm. Och vi har Emilia Degert och Elliot Jari. Julian Vilos och Jesper Sava.
Amanda Bergenvall och Niro Huotari. Roger Hjelman och Axel Monnandastar. Och Linnea Backman och Daniel Barman. Sendi Larmas och Fredrik Nyhund. Sofie Bohusdorf och Benjamin Barman. Skilla Ollus och Ben von Bohusdorf. Louise Heinonen och Viktor Longström. Joanna Mattes och Ben Kolstad. Stella Mild och Felix Dahlberg. Greta Eskelinen och Ida Siitoluoma. Och Sofia Mäkelä och Viktor Döpel. Alexandra Lindqvist och Dennis Lamberg. Och Saga Korkamäki och Konrad Harms. Anna Petti och Markus Viljekvist. Ja, det har mycket klapp. Nu får vi ta en paus med det och vänta till elevdansen. Och vi vill ännu påminna er att hålla dörrarna till höger och vänster på den här trappuppgången tomma för vår väldigt fartfyllda elevdans. Tack och hoppas ni njuter av uppvisningen. Thank you.
Hello and welcome back to Radio GGS, where we are following the highly anticipated Gammeldans of 2022. I'm Ben, and with me I have Sophie. And so, without further ado, let's get into it. Bringing you another hour, another hottest tracks from around the globe. You're listening to your local radio. Just for you. I'm having an amazing time. What about you? Well, it's certainly something you won't forget. While we're on the topic of something amazing, we've actually managed to get our hands on a short teaser of a new movie. Should we play it? Go on then.
Can we switch the language? Sorry. We better hit it. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Don't you? Don't you? Rushing, rushing, rushing. Okej, så nu får jag bjuda upp någon för vals. Någon från publiken.